om man blir förföljd, hånad, attackerad fysiskt eller verbalt, liksom oavsett vad, blir behandlad med icke-respekt, illa som kristen, eller om man blir det som icke-kristen, så är det så att det är 3,2 gånger värre för den som utför det mot en kristna än om det vore en icke-kristen som blir drabbad. Om inte den personen som gör det omvänder sig då och kommer bli renad av Jesu blod, då blir han förlåten. Men dör han i det tillståndet, så är det alltså 3,2 gånger värre att gå på en kristen än en icke-kristen. Detta har jag hört från Gud. Och det är ju så här att det är ju rätt självklart när man tänker efter att det är ju så här att Jesus barn kallas ju hans får, hans lamm. Och han säger ju det: mina får lyssnar till min röst och jag känner dem och de följer mig. Och det är ju hans barn. Och Jesus, Guds barn. Alltså inte, nu menar jag inte Jesus sonen. Alltså, utan Jesus barn. Jesus är Gud. Hans barn, om de blir behandlade med icke-respekt och så, det är ju mycket värre än om, som det kallas, som inte följer Jesus, som Bibeln kallar det. Och Jesus säger i Bibeln att de kallas getter. Så om någon attackerar en get som är Satans barn, som lever i synd, som första Johannesbrevet 3:8 säger, den som syndar är av djävulen. Det är ju värre än vad första Johannesbrevet 3:10 säger, att den som lever för Gud gör inte synd. Alltså ett får, Jesus barn. Det säger ju sig självt. Och det är ju så här att går man på Gud, till exempel härdar man den helige ande, så blir man inte förlåten om man menar det med sitt hjärta. Och liksom, men härdar man en människa så blir man förlåten. Det är ju mycket värre att gå på Gud än gå på en människa. Men går man på en kristen, så är det som att gå på Gud själv. För det är ju hans får, hans barn. Det är som vi läser att Saul, som då blev Paulus, innan han blev Paulus så mördade han och förföljde kristna. Och sen fick han en uppenbarelse av Gud. Jesus visade sig för honom och frågade: varför håller du på så här? Liksom, varför förföljer du mig? Och Saul då, som var värsta sortens mördare och så, sa det: vad då menar du? Liksom, du förföljer mig, sa Jesus. För att liksom, och då förstod han att han gick ju på Gud själv när han gick på Guds barn. Och han omvände sig och fick ett nytt hjärta. Som Bibeln säger att den som är i Kristus blir en ny skapelse. Och han blir ju en, enligt mig i Nya Testamentet, den största soldaten för Kristus alltså. Han jobbade dag och natt, om man säger så. Liksom. Han är en stor inspiration för alla som vill följa Jesus, så anser jag det. Så att det är ju så här att går man på någon som följer Jesus, så går man på sätt och vis han själv. Och straffet blir 3,2 gånger värre än om man går på ett barn av Satan, en som inte följer Jesus. Så ligger det till. Ha det bra. Hej.